Alltså jag hade glömt att sätta på mitt alarm. Så jag råkade sova till klockan 9:30. Men jag antar att jag var trött och behövde det. Och direkt när jag vände mig om så såg jag. Selma ligger där och hon var helt utslagen och sov väldigt, väldigt djupt. Sen tittar jag ner och då låg Siri där. De älskar så här när... Alltså när Sebbe går upp och går till jobbet så vaknar de och är uppe liksom. Men de älskar om jag inte går upp då och jag ligger kvar och sover i sängen. Då lägger sig båda hos mig och fortsätter sova. Och de är ju absolut inte så här morgonpigga, utan om de hade fått bestämma så hade liksom vi sovit typ fram till 12. Och så hade jag gått upp då. Men det är ganska bra ändå att jag har sovit lite längre. För att när jag har livestream så brukar det ju vara mellan 8 och 10. Och sen efter det ska jag plocka undan. Och sen så ska jag typ tvätta om mitt smink och allt sånt där. Duscha eventuellt. Alltså det blir ganska mycket så ska göras efteråt. Så, alltså jag brukar inte somna förrän typ klockan är 2 på torsdagskvällar. Så det är ändå ganska bra att jag sovit lite längre. För då är jag inte lika trött när det väl är dags att livestreama. Annars så typ börjar jag livestreama när jag typ går och lägger mig. Inte riktigt, men nästan. Oj, förlåt Siri. Stackars morgon. Ni kommer att vänta. Men du såg hungrig, Selma. Mina torsdagar för tillfället är ganska chill. Eftersom jag håller på med vloggmas nu och innan dess så har jag förinspelade en massa vloggar som skulle komma upp. Så jag kunde börja med vloggmas så att det liksom skulle gå smidigt och att jag ska hinna med allting. Så har liksom så här torsdagarna blivit en dag där jag, alltså egentligen typ den enda dagen där jag egentligen är ledig. Så i veckan. Förutom att livestreama då. Så då har jag valt att liksom på torsdag förmiddagar så tar jag det bara lugnt och bara chillar liksom. Så kommer det inte vara nästa år. För nästa år så börjar jag på ett nytt schema som jag har gjort för mig själv. Och jag är så taggad på det. Det kommer verkligen bli jättemycket mer struktur och ordning. Vilket kommer bli så himla skönt. Förresten, kolla min jättefina mugg. Jag köpte ju den här på Flying Tiger. Dock är den jättestor. Alltså, jag fyllde inte ens halva med mitt kaffe. Och då är det ändå typ 2 koppar. Men som sagt, nästa år kommer bli jättemycket bättre. För då har jag ett fullt schema för hela veckan. Plus att jag kommer ha för det mesta, om det inte är så att jag råkar ha jättemycket någon vecka, så kommer jag ha lördagar ledigt alltid, vilket är så skönt, för så har det inte riktigt varit. Men jag känner att jag vill ha liksom så här en dag i veckan när jag verkligen kan ta det lugnt och inte behöva tänka på någonting. Och jag kommer ha så här satta dagar där jag vloggar, satta dagar där jag gör material till TikTok och Instagram, satta dagar för redigering, alltså så här, det kommer att bli jättemycket bättre. Förhoppningsvis så fungerar det mycket bättre och så har jag liksom ett jämnt flöde av content som liksom kommer ut hela tiden. Och just också att det liksom blir så här, det blir samma sak varje vecka. Varje vecka ser ungefär liknande ut. Jag vet vad jag ska göra varje dag. Och det fungerar väldigt bra också med dagarna jag gymmar. Jag behöver lägga in någon städdag så att sånt blir gjort. Alltså så här, att det går ihop lite bättre med vardagslivet också. För just nu så funkar inte det så jättebra. Idag är det i alla fall en sån där torsdag när det är väldigt lugnt. Jag kommer
ta det lite lugnt. Jag tänker att jag ska faktiskt städa. För jag måste städa. För jag behöver ha städat till helgen. Försöka få undan disken om jag orkar det idag. Jag vet inte, det är så jävla tråkigt. Hjälper du mig städa? Du är så duktig, Selma. Städmisen. En lilla städ, Selma. Ja. Selma. Kolla. Hon hoppar upp min rygg. Jag ska börja bygga ihop så här, setupen vi ska ha ikväll i livestreamen. Jag vill ju ha lite så här jultema ikväll, så jag tänker att här vid julgranen får bli bra. Så jag behöver flytta lite på möbler och sånt här så att vi får plats. För det är ju vi båda två som kommer vara med, så jag måste också ha plats för två personer. Flytta på bordet lite. Jag tycker om att ha lite så belysning i bakgrunden, för att jag tycker det ser lite bättre ut. Det blir liksom inte så här tråkigt i bakgrunden. Så jag vill ha typ någon form av lampa här som liksom lyser bakom oss. Så jag kommer ta vårt sånt här lilla soffbord och sätta här. Och så ska jag ta en av våra lampor med färg. Och då vill jag passa i gården. Ska vi se. Koppla in denna. Så där. Så lyser den ju upp lite. Här är fåtöljen som jag alltid sitter i. Jag ska sätta upp också, alltså så som jag kommer ha kameran. För då kan jag lättare se vad som är med i bild och inte. Gud, batteriet håller på att ta slut. Jag behöver byta det. Så när jag livestreamar så använder jag faktiskt min mobil. För jag har ingen kamera som går att koppla på det sättet. Du har läst på väldigt mycket om det. Man kan göra någonting med att formatera minneskort och sånt här. Men man kan också förstöra kameran som man använder om den inte är gjord för att använda liksom för livestreaming. Så jag vågar inte riktigt göra det, för det här är liksom den enda kameran jag har till att vlogga, och då vill jag inte förstöra den på det sättet. Så jag använder min mobil just nu. Jag tycker det funkar ändå ganska bra. Det är ändå bra kvalitet på den. I framtiden kanske jag uppgraderar till något bättre. Här är en som äter på garnen. Siri, vad gör du? Fy, men det är mobilen jag använder, och jag har sån här liten grej till mitt stativ så att jag kan använda stativet till kameran. Så den bara man skruvar på lite enkelt här. Så går det att sätta fast telefonen. Så kan jag liksom här se hur mycket det är som kommer synas i streamen. Snälla Siri, gör inte sådär, för du kan välta fåtöljen och då kommer du ramla. Nej, vi ska inte klättra i julgranen. Nej.
Jag tänkte att jag ska ha det vi ska testa här så att man ser den då, det med bild. Vi behöver ha lite bord och sånt här framför för att sätta mikrofonen. Jag behöver datorn här, så vi behöver ha lite utrymme. Vi kör den här fåtöljen också. Jag tror den är lite lägre. För alltså Sebbe är ju ganska mycket längre än mig. Så om han sitter på samma höjd som mig så kommer ju hans huvud vara här uppe och mitt här nere. Vi behöver sätta in nya batterier i de här. Så där har vi lite ljus i granen. Så ska vi se vad vi ska ha för bakgrundsljus. Jag känner kanske inte att så här rosa passar in så jättebra. Jag ska höja ljusstyrkan också. Eller är den på max? Ja. Vad för färg som passar, inte blått och blått kallt. Det är så här standard. Det känns så typ som att den här kan vara mysig också. Bara så här vitt ljus. Eller lite så här varmare. Här är lite mer så orange-rött. Jag tänkte typ rött. Eftersom det är jul. Men jag vet inte om det typ är fult. Jag tänker typ den här varma belysningen. Det blir så himla kall färg sen när studielampan åker upp. Här är alla grejer som jag har köpt till livestreamen. Så det tänker jag ska få stå här. Här är vårt andra soffbord. Vi har ju satt tvådelat. Den här är den lite större biten. Den här använder jag alltid till mikrofonen. Och vi har bara en mikrofon, så jag tänkte, alltså den så här kan ju samla ihop, man kan ställa in i olika inställningar. Så det finns en inställning som liksom så här samlar ihop ljud runt hela mikrofonen. Så jag tänker att vi ska ha den i mitten, så den är i mitten av oss, så att den liksom tar upp bådas röster. Och tanken är ju att jag ska sitta här i den fåtöljen. Så jag behöver det här bordet där datorn kan stå, så att jag liksom kan sköta allt tekniskt bakom livestreamen liksom. Jag ska inte flytta över datorn än, för jag vill inte ha för mycket av teknikgrejerna framme, för att katterna blir helt tissade när jag gör sådana här saker. Kommer de hoppa och leka här? Jag vill inte att någonting ska gå sönder, så jag väntar med det tills det liksom mer är dags. Alltså jag skulle vilja hänga någonting ner där på väggen, liksom ovanför den fåtöljen. Lägger ner den i denna. Så här blir själva setupen. Jag tänkte egentligen att jag skulle börja sminka mig nu. Så jag var färdig när Sebbe kom hem från jobbet, så vi kunde bara fixa visningsbilden. Ta visningsbilden då. Men jag börjar på mat och jag håller på att koka ris. Vi ska äta en sån här currygryta. Alltså jag kommer få curry i hela ansiktet och kommer förstöra sminket. Så jag kommer sminka mig efter vi har ätit. Och sen så tar vi visningsbilden efter det. Alltså det tar inte så lång tid då. 20 minuter max för att redigera den liksom. Jag kommer hinna, och jag ska efter det så ska jag bara flytta liksom datorn till där vi ska streama och starta den och sånt och fixa alla tekniska grejer där. Det går ganska snabbt, och sen ska jag bara sätta upp mikrofonen och sen är liksom allting färdigt, så jag har ändå gott om tid. Ser mig så himla kälen. Hej Rottan. Hej. Hej. Jag satt faktiskt i den här stolen, men du kan få sitta i mitt knä. Kan du sitta i mitt knä när jag sitter här och skriver? Ja. Det kan du göra. Det kan du göra. Hur ska jag skriva när du biter i pennan? Va? Legist. Jag börjar äta lite innan Sebbe kom, för jag blir jättehungrig. Men nu så ska jag göra min hudvård och sminka mig.
Ni får inte se så mycket av det för att jag har torktumlaren här igång. Så man hör ändå inte ett skit. Och det är så mörkt också. Jag kan ju liksom inte sitta vid sminkbordet och sminka mig för det är ingen lampa. Så jag måste stå vid badrumsskåpet och man ser typ ändå ingenting här. Mitt smink är färdigt. Men när jag gör livestream så sminkar jag mig mycket mer än vad jag gör i vanliga fall. Alltså min bas. Och, alltså om man ser mig i verkligheten nu så är det väldigt mycket. Men med ljuset och sånt här som är på så behöver man ha lite mer överdrivet. Annars syns det liksom inte. Så ja, jag hade ju liksom inte gått ut så här. I verkligheten liksom. För det är lite mycket för min smak. Jag föredrar helt klart en mer naturlig bas. Jag och Sebbe ska ta visningsbilden nu så jag kan redigera den och lägga till den i livestreamen. Hennes ögon ser bra ut då, va? Ja, det ser bättre ut. Ja. Det är fint. Tror du bra, Siri? Hon blir ledsen att du tvingade bort henne. Förlåt, men dina ögon ser mycket bättre ut. Ja. Ja, det blir jättebra. Ja. Tack så mycket. Nu. Visningsbilden är färdig och jag har delat livestreamen till Instagram. Klockan är nu 19.05 och jag börjar ju sända klockan 8. Det här är ju rätt bra. Det är mycket. Man tar 100 blommor. Så här blir jag liksom setupen. Datorn är där. Mikrofonen tänker jag precis emellan oss. Nej. Jag kanske behöver sänka den lite för att, alltså att den inte ska vara mitt i själva bilden så att man ser oss också. Jag ska inte glömma bort att koppla in sladden till min mobil. Ligger du på den, Siri? Hon ligger här i hyllan. För batteriet tar ju slut på mobilen om den inte är in, alltså inpluggad med en sladd. Så här ser det ut på Streamlabs som är liksom programmet som vi använder. Så här kan jag liksom se mig själv och se hur det liksom ser ut när jag filmar. Jag håller på lite så här att välja vilken färg jag ska ha i bakgrunden. Och så jag är lite sugen på den röda ändå. Vad gör du någonstans? Eller om jag ska ha typ den... Okej, nej. Det där ser inte så bra ut. Kanske om jag ska ha den här. Hej och välkomna till ännu en torsdagshäng med mig, Tova Brobäck. Men idag så har jag faktiskt en gäst. Och vi börjar med tekniska problem. Första gången för Sebbe, var du med? Mm. Jag var sjukt nervös. Ja. Det var jättejobbigt. Det var ju sjukt många som tittade också, så det är kul. Mm. Men ja, det är läskigt, det är så liksom. Och så här, när jag var på Region Kronoberg och min praktik. Då fick jag ändå så här impromptu utan att ha förberett mig gå upp och prata inför så här typ 100 pass. Och då tycker jag nog att det här var värre. Men va? Ja, jag tycker. Men då hann jag inte så här tänka på någonting. Utan liksom, då satt jag där och sen så helt plötsligt bara hör jag mitt namn. Ja. Och så bara, Sebbe, vill du presentera din grej nu? Och så fick jag bara gå upp där och så är det bara massa läkare, fysioterapeuter och sjuksköterskor liksom. Man ska gå upp och presentera där liksom. Men det här var 100 gånger värre. Oj. Faktiskt. Ja. Men det kan inte vara 100 passar. Men det gick jättebra i alla fall. Mm. Så vi är nöjda och glada och nu ska jag plocka undan här. Inte lika kul. Jag typ tappar mikrofonen. Buggel.
allt tillbaks som det var innan. Jag fick världens huvudvärk. Oh, jag är så trött. Jag är jättetrött. Ska se om jag kan försöka få av allt lim från lösögonfransarna också. Så att det är borta nästa gång jag ska använda dem. Jag längtar så himla mycket tills mina nya hudvårdsprodukter kommer. Jag tänkte faktiskt att jag skulle se ett avsnitt av American Horror Story. För jag har ett avsnitt som jag inte har kollat på. Klockan är 23:17. Så den har ändå inte hunnit bli så himla mycket. Och jag har ändå hunnit plocka undan allting och sånt. Så jag tror att om jag ser ett avsnitt så kommer jag ändå vara ganska trött efter det. Och så ska jag försöka somna efter det. Jag har två vloggar jag behöver få färdigt imorgon. Och de måste bli färdiga innan Sebbe kommer hem på jobbet. För sen efter det så kommer Madde och Leon. Och sen har jag inte tid på hela helgen. Så jag behöver ändå vakna lite tidigare så att jag hinner med allting. Och jag skulle vilja hinna plocka undan i köket och köra robotdammsugaren i hela lägenheten också. Jag hoppas att ni har tyckt det har varit kul att hänga med lite så här bakom kulisserna och få se lite hur det går till när jag ska livestreama. Jag har lite olika rutiner inför varje gång beroende på vad jag ska göra liksom. Vad jag gör i livestreamen. Men liksom själva teknikdelen och sånt här så är liksom liknande ut. Men annars har jag inte så jättemycket mer att säga idag. Så det får bli mitt hejdå. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon igen. Hejdå!